Jag ska försöka diskutera om det här en stund. Jag har lite såna här egna anteckningar så att jag inte ska helt tappa spåret. Men hela den här diskussionen kan ju lätt och snabbt diffundera iväg och bli en foliehattsdiskussion där man säger vargen kommer, vargen kommer. Vi ska försöka hålla oss lite mer fokuserade, hoppas jag. Så den rubriken på det här är hur hanterar vi relationen medborgare, stat och teknik? Jag tänkte försöka strukturera upp det här och prata om det här från fem olika grundbetraktningssätt. Dels prata om problembeskrivningen som sådant, sen så gör en lite grann historisk tillbakablick och sen så prata en stund om nutiden, lite grann en framåtblick och dra lite slutsatser. Men om vi tar lite grann problembeskrivningen eller problembeskrivningarna så kan vi kanske försöka säga att en del här är att det är fem stora problem som flätas samman. Vi har ju teknik i människans tjänst och sen så dessutom att vi har teknik i utveckling. Och det här är ju en ganska snabb utveckling om vi tittar på just IT och IT-teknik. Ett annat sånt här stort problem som är en grundtes i det här är ju att människan är nyfiken av sin natur. En annan sak är att människan har en förmåga att vilja använda kunskap och information för både politiska men privata eller andra fördelar. Ytterligare problem är att vi ska försöka hitta någon typ av balanserad användning när vi väl har både tekniken eller vi besitter kunskapen. Så att vi inte överutnyttjar det här eller använder det på ett oschysst sätt. Och sen så som föregående talare var inne på lite grann här, vi har ju hela den här biten med att internet är globalt. IT-användningen är global. Vi köper tjänster av en leverantör som är på andra sidan jordklotet eller vi köper det av ett antal leverantörer som är spridda över hela världen. Och det får man sätta det i perspektiv till det lokala där vi har också lokalt som en nationell lagstiftning. Men även sådana saker som kultur och kulturyttringar. Till exempel om på den lokala nivån pratar vi om Sverige så kanske vi har en låg nivå av korruption och låg nivå av problem jämfört med om man tittar ifrån det här mer globala perspektivet. Så, men vad man skulle säga här om vi pratar om det här post-Snowden-världen, om vi pratar om det här med hur vi använder saker och ting. Det skulle vara ganska kul att få göra den här tidsresan och hoppa 25 år fram och se hur det blev och sen som med det komma tillbaks. För man pratar ju om det här med efterklokheter, det är ju alltid enkelt att vara efterklok. Och det här hindsight is 2020 vision, att man har perfekt syn när man tittar på saker och ting efteråt. Där vi sitter och hur vi använder det idag, vi pratar om molnet, vi pratar om massa andra saker här. Kommer vi om 20 år ta oss för pannan och säga hur tusan tänkte vi liksom? Var det här smart eller bara för att vi sparade lite pengar här så gjorde vi på det här sättet? Vem vet? Det vore kul att ha den, sitta inne med den kunskapen. Men då måste man nästan göra den tidsresan. Så, problemet här också är ju att vi pratar om information. Vi pratar om insyn i information och att vi har många olika aktörer. Vi har ju bland annat har vi ju stater och stora organisationer. Och i vissa fall så pratar man om informationsövertag. Information superiority. Och att man eftersträvar det. Och det kan ju vara jättebra om man är till exempel en stat som vill gott. Men det kan ju vara väldigt dåligt om det är en stat eller någon annan aktör som inte riktigt är vill gott. Och vad är vilja gott? Ja, det är en väldigt subjektiv fråga. Men när man pratar om det här och vi hör att man använder det här för att jaga terrorister och brottslingar och annat. Men det är ju inte det enda man använder. Man använder information och informationsövertag och kunskap. Man kan ju till exempel använda det också i sådana sammanhang som förhandlingar. Det kan vara internationella förhandlingar, förhandlingar på hög nivå till exempel. Och då kommer vi in i det här med den historiska tillbakablicken. Och om vi tar ett avstamp och börjar ganska långt tillbaka i tiden, väldigt lång tid före den här maj 2013 när Snowden kom ut. Om vi tittar på några saker som har hänt som inte är alls speciellt IT-relaterade. Det fanns någonting redan på Ludvig XVIII:s tid i Frankrike så brukar man prata om svarta kammare eller chambre noire. Där man i samband med postkontoret satt och ångade upp kuverten och tog ut det som fanns där i och tittade på vad det var som skickades. Och det var inte så high-tech jämfört med dagens tid, men det var high-tech på den tiden. Där någon hade ganska avancerade metoder för att ånga upp kuvertet och ta ut det och sen så förseglade det på nytt med sigill och annat. Där man satt och både
skrev av de här men även gjorde kryptoanalys av dåtidens manuella och enkla krypton. Och där hade vi ett exempel på när statsmakten eller olika som hade möjlighet att kunna påverka dåtidens kommunikationssystem, hur de hade ett intresse av det här. Så det är ingen nyhet där att det var inte att oj, efter maj 2013 när Snowden kom och pratade om det här, det är då vi först insåg att man håller på med de här sakerna. Tittar vi till exempel på efter första världskriget så var det en hel del förhandlingar om hur stora flottstyrkor den japanska flottan fick ha i Stilla havet. Och där hade amerikanerna lyckats med hjälp av underrättelseinhämtning fått reda på vad japanernas förhandlingsposition var. Så kunde man använda det för att vinna en bättre förhandlingsläge. Andra saker om vi tittar på krigstid och sånt där, det var ju till exempel när Alan Turing knäckte den tyska Enigman med hjälp av det information och hjälp som de hade fått ifrån de här förarbeten som ett gäng polska matematiker hade gjort. Men även i Sverige så hade vi Arne Börling som hjälpte till att knäcka den här G-skrivaren som användes för tysk strategisk kommunikation. Så att man har ju under många år på olika sätt försökt att få insyn och komma förbi tekniska skydd på statsnivå men även på annan nivå. Försöka få insyn och se och komma åt information. Och om vi ändå cirkulerar lite grann om det här med Snowden och NSA och vad de har gjort och underrättelsetjänsten. I mitten på 70-talet så var det två stycken stora utredningar av amerikansk underrättelsetjänst och säkerhetstjänst. Dels Church-kommittén och något som heter Pike-kommittén där man utredde det här i efterdyningarna av Watergate-affären. Där hittar man bland annat att de stora amerikanska telekommunikationsbolagen och en av de stora grejerna som han använde då på den tiden det var något som heter Telex, som vi inte använde så mycket, verkligen av cables. Där de frivilligt i efterdyningarna av den censurlagstiftningen som hade funnits under andra världskriget men som avslutades i samband med krigsutbrottet. När de ändå ingick en frivillig överenskommelse med myndigheterna om att ändå fortsätta att tillge dem information som de som köpte tjänsterna trodde att de inte att det var säkert, men de här som man köpte tjänsterna av, de spelade under täcket med någon annan och gav kopior av det här. Så att det finns mycket exempel i historien. Andra exempel på ur historien om vi pratar om det här och statens och de här olika aktörernas roll, det var ju att det publicerades en bok i mitten på 80-talet av en kille som heter Bamford, som heter Puzzle Palace. Och innan han publicerade den och gick in i ganska mycket detalj om just NSA så var det inte så mycket folk som visste överhuvudtaget att det fanns en sån myndighet i USA. Så lite grann den tekniska, historiska tillbakablicken. Om vi bara tittar nutid. Vi pratar väldigt mycket om IT och internet. Men vi har ju även den fysiska världen. Och det sker ju ganska mycket där. Vad sker där som är intressant och relevant? Jo, bara en sån enkla sak att man ändrar nomenklatur. Vi har pratat om övervakningskameror, men det finns ju folk som mer och mer nu vill bara prata om det som trygghetskamera. Det är en sån sak som sker i den fysiska världen. Det är ett sätt att ändra folks uppfattning och diskussioner om de här bitarna. Eller larm och trygghetslarm. Visst är det här lite hårklyverier och semantiska lekar, men det är lite newspeak. Och det här är ju även någonting som även är på som händer i på internet, vad man pratar om saker när man pratar om IT och man försöker säga att det här är någonting som är bra. Vi måste verkligen ha det här för att fånga terrorister och annat. Men om vi tittar på vad som händer i nutid. Vi har pratat om sådana saker som att det är stater som köper in eller utvecklar egen skadlig kod. Det har varit en hel del diskussion till exempel i Tyskland om något som heter Bundestrojan. Där tyska myndigheter har använt det här i både brottsbekämpande men även för annat. Men de här skadliga kod och trojaner och annat, det är kanske inte bara att ta sig in i tilltänkta kriminellas datorer för att se vad de har för information på dem. Det här används i större utsträckning också för att även kunna ta sig in i infrastruktur. Och då kan man fjärrstyra den infrastrukturen, man kan manipulera den, man kan göra massa annat. Det har varit en hel del diskussioner om det här att man har tagit sig in i olika typer av sån här PKI och så här certifikatutfärdare. Till exempel den här som fanns i Holland för några år sedan. Där man lyckades ta sig in i den miljön och utställa
ungefär 500 falska certifikat som stämplades och godkändes. Och man tror att bakom det så är det en statsaktör. Och det här är ett stort problem i sig. Vad är det som gör att när vi har en fredssituation i övrigt, att man gör vissa aktörer, oavsett om det är stat eller organisation eller privatpersoner, att de ger sig själva rätten, att de får den här rätten att ta sig in i andra länders eller andra organisationers utrustning och infrastruktur. Och det här är någonting som sker ganska mycket i dagsläget. Och där har vi ju sett sådana saker som Stuxnet. Och det spekuleras vem som står bakom det och så vidare. Men vi kan konstatera att vad man gjorde med det var ju att man faktiskt påverkade en ganska stor infrastruktur. Det vill säga en anrikningsanläggning i ett annat land. Ett annat problem som vi har i dagsläget är ju det här med hur vi hanterar data och vi hanterar stora mängder data. Här i Sverige så hade vi det här intrånget i Skatteverket. Och i Danmark har man haft ett intrång hos en leverantör som heter CSC som har hand om all information till den danska staten. Och om någon håller väldigt mycket information om en, vilket till exempel myndigheter och andra gör, hur skyddar de den på ett bra sätt? Hur ser vi till att inte den här informationen får egna ben? Oavsett om det är en anställd som tar med sig data på något sätt eller om det sker ett intrång för att det inte är välskyddat. Så hur väl skyddar någon till exempel en fil som innehåller 10 000 personnummer till personer som har skyddad identitet? Det är ju faktiskt en ganska relevant fråga. Och jag kan väl säga att Coca-Cola lär skydda Coca-Cola-receptet bättre än någon annan skyddar information om en tredje part, det vill säga personer och andra. Det här problemet accentueras ju av att vi pratar om sådana saker som big data när vi ska försöka få ihop ännu större datamängder och hålla på att hantera data i ännu större sätt och bearbeta dem på helt nya sätt. En sån här sak som kan vara värd att tänka på och diskutera här är ju det här med de-anonymisering. Många tror ju att man kan anonymisera data på olika sätt, men det finns ju massa forskning runt hela det området där man utifrån data som på något sätt har tvättats, som man tror att det har gjorts anonymt. Till exempel loggfiler som på något sätt har ändrats så att de inte ska kunna se enskilda. Man tar bort sista byten i IP-adressen eller någonting sånt där. Att det ändå sen går att hitta mönster och kunna klä ut vem, vad och hitta vilka som har gjort. Hela det där området med anonymisering och de-anonymisering i sig är ett jättestort område som är intressant. Om vi tittar lite grann framåt då. Storebror är lite grann det som vi varit inne på här med att stater och andra är intresserade av det här. Men vi har också det här med lillebror, det vill säga företag och andra organisationer som på olika sätt bearbetar data. Och hur hanterar de det? Hur kommer de sköta det här på ett bra sätt framöver? Den är jätteintressant. Men vi kan bara konstatera att fler och fler kommer ha mer och mer data som de hanterar om oss. Men ett av problemen som vi ser här nu, det är ju det här att det här är lite grann som att släppa in ett gäng treåringar i en godisaffär som är fylld till bredden med godsaker. När man väl har gett dem smak på det här, hur ska man få folk att, eller organisationer och stater att sluta? Det är allt för bra, det här ger allt för mycket. Det här med att man har fått tillgång till en massa information som man kan bearbeta. Om jag ska bara avsluta här lite grann så här och se det här i den här kristallkulan på några års sikt framåt. Vad kommer vi se? Jag tror att på relativt kort sikt, om vi pratar 5 år sikt, så kommer vi se mer informationsläckage och fler storskaliga angrepp där information som berör någon annan, till exempel kunder eller patienter eller andra, där det stjäls eller på annat sätt läcker ut. Och det i sig är ett stort problem. Jag tror också att vi på relativt kort sikt här, bland annat på grund av det som jag nu sa, att vi kommer på det politiska planet få en mer polariserad debatt, mer diskussioner om för- och nackdelar med det här, men även mer aggressiva diskussioner från bägge håll. Både de som vill skydda och de som vill se till att använda och hantera den här datan. Se på lite längre sikt, 10, 20, 15 års sikt, så kommer vi få bara se accentuerad och accelererad den här typen av problemställning. Men vi kommer också till exempel sett där man i dagsläget inte kan peka ut någon som står bakom sånt som Stuxnet. Men om 15-20 år så kommer vi se att då har faktiskt stater och andra använt IT som vapen och stå för det när de har attackerat olika typer av infrastruktur. Så att det är inte bara med avlyssning och stjäla information, men även hur man använder det här för att faktiskt slå ut system när man tar sig in i system och manipulerar och gör massa fulheter med vår kritiska samhällsinfrastruktur.
Tack så jättemycket, Robban. Då får du slå dig in.